Vi behöver ett allvarligt snack nu och jag har kommit till bristningsgränsen nu av mitt spelmissbruk. Jag känner att nu är jag på botten och toppen och toppen och botten. Men jag är liksom så långt ner i skiten man kan komma. Det jag vill berätta för er är att denna månaden har det varit väldigt mycket spelande för min del. Bara säga att detta är inget missbruk utan det är ett beroende. Jag fick in 14 000 från Försäkringskassan nu häromdagen och de försvann direkt på spel. Och jag kan inte kontrollera det så jag känner att jag är så jävla trött på den här skiten nu. Och nu känner jag att jag behöver er hjälp. Det är en hyra som inte är betald på 4 400 kronor. Och jag vet inte vad jag ska göra för jag har fått 5 chanser i år att betala min hyra och den har lik för basket hamnat för sent. Så de har sagt där liksom att nu får du inte fler chanser, Emily. Vi vräker det nästa gång har de sagt. Jag kan swisha 100 kronor, det behöver du inte, hjärtat, ingen fara. Tack, vad kul att du har autism, det får du jättegärna ha, det vet du om. Ni som är lite efterbliven nu, ni tror, alltså ni som inte är så smarta, ni tror ju att jag hatar de som har det. Ni fattar ju inte bättre. Så ni får gärna tro på, fortsätta tro vad ni vill. Vet du vad vi gör? Vi köper ja. Nutella också. Ska vi ha Nutellmackor? Eller Nutella, det är så på... Ska du swisha med dina pengar? Så har de på mitt konto eller vadå? Nej, men vi ska swisha dig. Det är för en betalar allt. Jag betalar. Ska du betala? Ja, ta ingen kasse nu. Jag kommer inte betala fucking kasse alldeles i det. Det kostar 6 spänn, kille. Vi har inte de pengarna, vi har till mat. Vi bär det som, vi bär ingen kasse. Vi är ju unga. Vi bär styrket. Jag kan bära det. Jag bär det här. Stäng av live så börjar det. Sordera. Nej men lyssna nu Christer. Vi har... Nej du har inte de pengarna. Så vi skiter i den kassan. Men lyssna nu Christer. Vi är live. Vi kan inte bråka live. Så nu ska vi självskanna och göra så här. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Med mig är det väldigt bra. Jag lovade er i förra videon att om vi når ett visst antal prenumeranter så kommer vi prata om Emily Bumby. Och vi har nu 129 000 prenumeranter och vi börjar närma oss 130 000 prenumeranter, vilket är helt sjukt. Så är det så att du är en av dem som tittar på typ alla videos jag gör men fortfarande inte prenumererar så får du jättegärna göra det. För att jag lovar er att det kommer komma sjukt saftiga grejer inom väldigt kort. Om 2 dagar så kommer jag sätta mig i bilen och åka upp till Stockholm och gästa Dialogiskt där jag kommer ha en debatt med Lokal. Den här debatten som han har tjatat om nu i över 1 års tid kommer nu att bli av. Vill ni inte missa någonting av allt det här så får ni jättegärna prenumerera på kanalen. Vi kommer att prata om allt det här i kommande dagar helt enkelt. Så missa inte det. Prenumerera, slå på notisklockan också så kör vi igång dagens video. Men nu sitter jag här med, jag tror det är 25-30 olika videos och 10 bilder från stories och så vidare som folk har skickat till mig. Så det har hänt en hel del saker så jag tänker att vi köttar igenom allt det här i dagens video så att vi sen känner att vi har kommit i fatt i alla fall. För det är många som fortfarande vill att jag pratar om Emily Bumby och tar upp allt skit hon gör och speciellt när hon pratar om mig. Och det har dessutom kommit en ny person in i leken som är, vi skulle kunna kalla den för Emily Bumby 2. Så det finns alltså 2 av dessa människor i Sverige. Och de har lyckats träffa varann. I alla fall få kontakt med varandra. Sen om de har träffat varandra vet jag inte. Men de har fått kontakt med varandra. Vilket är helt sjukt. Så där ska vi gå igenom i slutet av den här videon. Men vi börjar lite grann och ser om vi kan försöka komma ifatt allting. Så jag tänker att vi börjar med hennes story. Där hon gråter ut lite grann. Där även mitt namn nämns återigen. Hon skriver så här. Precis alla är så jävla snabba. Duktiga på att bara hitta fel på mig och rapportera om jag skiter, jag kissar i kors fel, jag dricker på fel sätt. Jag lurar tydligen barn på pengar också enligt Anjo. Jag trollar ner paprikor i min luva, står det nu på Flashback. Inte nog med det, nu är jag tydligen en grov pundare också och jag tar hem uteliggare. Plus jag tigger alla dagar i veckan. Om jag ska vara ärlig så är jag faktiskt en före detta skribent och debattör på Nyheter 24. Även om jag inte alltid stavar rätt och är slarvig med det jag lägger ut kan jag ibland faktiskt sköta det ganska fint. Jag kan stava om jag bara lägger manken till att tänka till och så kan jag få till riktigt bra texter. Min talang är inte att prata.
därför jag hade en blogg innan. Jag är helt enkelt en skribent. Sedan finns det ett rättstavningsprogram på datorer. Så här antar jag att Emily Bumby känner att hon tröttnar väl på att framstå som en IQ-befriad människa. Efter att hon har sagt väldigt mycket IQ-befriade saker. Men jag har också fått en del videos skickat till mig. För att Emily Bumby har ju då många gånger varit nära på att bli vräkt från sin lägenhet. För att hon inte kan betala sin hyra. Hon har alltså lagt ut det här på... Eller hon har varit live på TikTok. Där hon då försöker få folk att hjälpa henne att betala sin hyra. Tack så mycket. Jag fick 7 kronor nu. Hur var det? Jag fick 7 kronor av... Emina, tack så mycket Emina. Tack snälla Emina. 7 kronor var jättesnällt. Jag vill bara säga att jag har inte sagt till någon här och swisha egentligen. Jag har bara frågat på Instagram om någon kan hjälpa mig med hyran. Det är långt kvar. Det är liksom 4 000 som ska in. Men jag är jätterädd att jag kommer bli vräkt nu. Jag vill inte hamna på härbärget. Jag vill inte vara på gatan. Jag har en jättefin lägenhet som jag har bott i 15 år sedan 2007. 2004 till och med. Jag har bott där sedan 2004. Det är jättelänge. Och jag vill inte bli av med den. Och jag vill inte slänga mina möbler och sånt och få bo på gatan. Så jag är jätterädd. Jag kan vara ärlig och säga att jag har lärt mig det här misstaget. Så att det ni kommer att få se nu. Jag har sagt en deadline nu. Att den 19:e när jag får mina pengar. Då är mitt nya liv. Alltså jag har aldrig sagt så innan. Jag har sagt att jag har nytt liv. Jag har sagt jag har haft också. Och då har jag ändå vunnit pengar på ungefär sånt. Men vi börjar ett helt annat liv. Och det livet jag pratar om nu. Det är att inte ens en krona spel. Inte ett skitspel. Jag ska hålla mig från. Jag har lovat min kusins mamma Annika Bergqvist nu. Att inte spela på ett helt år. Jag ska inte spela på ett helt år. Tack snälla för Elisabeth. Tack fina. Var du gullig. Jag vill bara att ni ska veta att jag ska inte spela inte ens en krona, alltså ingenting. Jag ska försöka bli av med abstinens, det är det som är grejen. Så från och med den här 17 när jag pratar med den här tjejen på kommunen om mitt missbruk och beroende. Då ska jag liksom inte ens röra spelet, inte ens en krona. Det är så många saker med den här videon som gör så att jag får så mycket frågetecken. Nummer 1, hon säger att hon har vunnit pengar på OnlyFans. Okej, nummer 2. Hon säger att hon har lovat att hon inte ska... Hon är spelberoende, så hon har lovat någon att hon inte ska spela på ett helt år. En spelberoende människa ska väl aldrig spela någonsin igen, eller? Tänker hon att hon kan hålla ett uppehåll i ett år och sen gå tillbaka som att ingenting har hänt och hon ska då hålla ett kontrollerat spelande? Uppenbarligen så har du ju ett beroende och en... Människa som är beroende av spel bör aldrig någonsin spela igen. Swisha också. En 100-lapp. Tack så mycket Joakim. Åh, tack snälla. Jag blir jätteglad. Tack snälla. Tänk så kan jag betala min hyra sen. Jag är så jävla glad. Ni fattar inte. Alltså, jag tänker att jag får kanske bo kvar i min lägenhet. Ni fattar inte så glad jag blir. Så jävla snällt. Kolla här ett hotell. Tänk så får jag bo här. Vet du vad jag har tänkt så här? Jag tänkte så här, typ att om jag inte får råd till min hyra så måste jag ta in på hotell. Så jag börjar kolla runt nu. Och jag ska bo någonstans. Om jag skulle bli av min lägenhet. Kan vara jag inte ens råd att bo på hotell. För det kostar 1 000 per natt, nästan 500. Och då, om jag ska bo i 4 veckor. Kommer jag inte ha råd till, så jag är jätterädd. Så jag hoppas att det slipper bli så. Nu är jag framme här. Ser ni? Tack så jättemycket för 10 kronor snälla. Det var någon som swishade 10 kronor. Då får hon alltså en swish på 100 kronor, en swish på 10 kronor och säger hon tack så jättemycket, nu kommer jag kunna bo kvar i min lägenhet. Fast hon säger också tidigare att det som saknas är över 4 000 kronor. 4 000 kronor säger hon här. Hon får 110 kronor swish och tänker att det ska rädda henne från att slippa bo på ett hotell som skulle kosta 1 000 kronor per natt eller 500 kronor per natt. Ja, du kan ju räkna ut vad det skulle bli i månadskostnad. Om du inte har råd att betala din hyra, hur fan ska du råd att bo på hotell? Skulle det vara så att hon faktiskt blir vräkt så kommer hon få bo hos en kompis eller bo på gatan. Men sen går hon alltså in i affären, som jag förstår det, med dessa pengar. Och spenderar upp de pengarna. Ja, hör ni mig? Ser ni här? Nästan 400, ja. 430 kronor, 429. Bara mat. Så jag är väldigt stolt att jag gjorde detta nu. Verkligen. Och jag vill tacka alla er som har hjälpt mig med mat idag. Jag är jättetacksam. Jag blir så jävla glad, alltså ni fattar inte.
Hon säger att hon inte tigger pengar. Men hennes livestream heter Hej Swisha Bumbi, glad gubbe hjärta. Det var hennes live heter. Men hon menar på att hon inte har bett någon att swisha till henne. Utan bara gått ut och frågat om någon vill hjälpa henne med sin hyra. Skämtar du med mig? Hur kan du påstå att det inte är att tigga swish? Hej, swisha Bumbi! Och då sitter folk och swishar dig pengar så att du ska kunna betala din hyra. Men istället så går du in på en mack och handlar. När vi alla vet att är det någonstans det är dyrt att köpa mat eller mjölk eller vad det nu än är. Även läsk. Så är det ju för fan på en mack. Där är allting typ 3 gånger så dyrt. Men där går hon in och spenderar de pengarna som hon precis fick skicka till sig. Och folk är fortfarande så dumma att de fortsätter swisha bort sina pengar till Emily Bumbi. Min enda önskan nu är att få bo kvar i min lya. Så finns det någon fin människa som kan betala in de 3 beloppen på 15 000 kronor. Alltså 2 hyror först och främst som gått till vräkning? Frågetecken. Gör du detta kommer jag göra följare. 1. Skaffa förvaltare. 2. Sluta spela helt. 3. Bli en ny människa. Så Emily Bumbi säger att om någon betalar in 15 000, alltså inte 4 000, utan 15 000 kronor så ska hon förbättra sitt eget liv. Vad tjänar någon annan på det? Det är bara du som tjänar på att göra steg 1, 2 och 3. Så varför gör du inte bara steg 1, 2 och 3 och förändra ditt liv istället? Utan nej, nej, nej. Du måste ha pengar av någon för att förändra ditt eget liv. För att göra ditt eget liv bättre så vill du att någon annan ska betala pengar. Det är som att de köper ett bättre liv till dig. De får ingenting tillbaka utan de ska bara betala 15 000 kronor. Det står inte att du vill betala tillbaka. Det står inte att det är ett lån eller någonting. Utan det här är ren och skär tiggeri. Inte att du lånar pengar utan att du vill ha pengar av någon. Och hon säger då att om någon gör det så ska hon skaffa en förvaltare också. Men samtidigt så säger hon att om hon slutar spela så slipper hon ha en förvaltare. Okej, då har man varit och nu är på fel våning. Vad fan, jag fattar om det är jag någonstans. Nu ska jag ändå åka ner här då. Okej, du har varit hos min läkare nu idag och pratat. Det var jättetrevligt. Och nu ska jag hem och ut i solen och lajva. Jag måste säga, det var jävligt bra kvalitet. Jag har inte ens filter på, inte ens Instagram-filter. Och titta, så fucking bra. Ser ni så bra ljus? Det är helt sjukt. Shit alltså. iPhone 8. Alltså jag måste säga att det är väldigt bra kvalitet på den här telefonen. Jag trodde inte det skulle vara så här bra kvalitet på en 8. Det är strålande solsken, det är jättefint väder och jag är supertaggad på att komma hem och live med er. Och idag är det då sista dagen. Sen imorgon är jag spelfri. Och jag kan väl säga att jag har pratat med min läkare idag att om jag inte gör detta nu så får jag en förvaltare. Så jag vill inte ha det, så jag tänker sluta spela helt faktiskt. Så det är det som taggar mig igång med nu, att sluta helt. Så ni vet. Så ni får önska mig lycka till. Annars blir det en förvaltare. Så jag säger bye bye till spelet nu. Jag ska fixa lite te här till Emily till oss ikväll. Så vi har trevligt tillsammans här. Jag önskar er lite trevlig kväll. Och lite kaffe med. Ja, vi måste ha lite kaffe. Och pigna till. Vad tycker du med nya kameran då? Fett bra, jag har inte ens filter ingenting och det är fett bra kamera, ja, så det är en väldigt fin kamera. Jättebra bild. Jag gillar den här kameran också. Jättefina bilder blir det. Jag tycker också det. Och så, och min outfit som jag väl inte har sett. Jag tycker jag är fett snygg alltså. På konserten. Ja, den här är fett snygg. Du var ju på Metallica-konsert. Ja, på trombältet. Snyggt. Vad söt du är i mindre smink, Emily. Tycker du det? Vad gullig du är. Ja, jag har lite mindre smink faktiskt, jag har det. Ja, det är jättefin det. Och nu ska vi spela Skippo ikväll och lite Uno och sånt där. Vi ska spela Uno och vad mycket mer spelar Krille. Så brukar vi spela Finns i sjön också ju. Mm. Och så här. Vilket vi göra. Ja. Vi brukar tycka om att spela mycket kortspel och sånt, nu vet. Precis. Jag vet. Det är fett roligt. Jag vet inte om hon körde någon modevisning eller om hon skulle berätta vad de skulle göra under kvällen där. Spela lite Uno, Skippo och Finns i sjön skulle de spela. Men hon tjatar väldigt mycket om att hon har fått en ny telefon. Och då tänker jag så här: är det någonting man prioriterar när man håller på att bli vräkt?
För här har vi ytterligare en video där de pratar om det där med telefonen. Vi kan kolla igenom det också. Min mobil och den är här. Ta-ta-ta-ta. Här är min nya mobil. Och jag ska inte sälja den. För det är den finaste jag har haft i hela mitt liv. Det är en liten spricka här. Men fan bryr sig om det. Den är billig och den är bra. Köpte den för 500 spänn. Och den är inte repa. Den funkar jättebra. Det är en gammal kamera. Men den är mycket bättre än den. Fucking bra mobil. Om ni kollar min story så får ni se mig helt utan filter. Och jag är fucking fabulous. Jag är queen. För jag har inga rynkor som folk ser på TikTok. För jag är utan filter. Ni kan se mig utan filter på TikTok. Jag menar Instagram. Ni kan se mig utan filter på Instagram. Och jag är fucking queen. Jag ser ut som en queen. Jag ser ut som 80 plus. Men jag ser ut som 36 som jag ser ut på riktigt. Här har jag Instagram filter. Förlåt, här har TikTok-filter, men på Instagram har jag inget filter. För där hör den här telefonen, då behöver jag inget filter. För det är så här att den är ny. Och när jag hade den här gamla telefonen, då måste man ha filter. För att den är så fucking dum i huvudet, den kameran. Men den här kameran är mycket bättre. Och då betyder det att jag behöver inte ha något filter. Utan då kan jag filma utan filter och vara mig själv. Och ni kan se glansen i pannan. Och det ser man inte med den här gamla kameran. För man har bara ett filter så jag är helt rynkig. Men därför är det så bra när man har en telefon utan filter. Som den här. Jag har stängt av den för jag har bara 2% kvar. Jag har inte köpt någon laddare till. Jag är lite dum i huvudet. Det är ju som sagt en begagnad telefon. Och då är det ju så här att då köper man bara telefonen. Och då inte, om man inte köper den i butiken. Så här roligt alltså. Om jag inte köper den i butiken, då får man ingen laddare till. För man är så korkad att man inte frågar efter en laddare. Man säger att man köper det själv, så får man mobilen mycket billigare på priset på köpet. En cykel på köpet. Jag har varit så jävla duktig idag och suttit i flera timmar. Och jag har hållit på och letat upp en jävla massa. Nu pratar jag som Gunilla Persson, men det skiter jag i. För jag vill vara sån. I alla fall, det roliga var så här va? Att nu ska vi göra en saga. Lever ni fortfarande? Har ni fortfarande kvar? Har ni stängt av videon eller är det kvar? Jag hoppas att det är kvar fortfarande. Jag vet att det är lite tortyr att se dessa videos. Men vi ska försöka ta oss igenom allt det här. Ja, men Emily Bumby är i alla fall väldigt glad för att hon har nu köpt en ny telefon. Så nu har hon två telefoner. Uppenbarligen så verkar den första telefonen fungera alldeles utmärkt för att ha livestreams och så vidare på. Men hon vill ju ha en lite bättre kamera så att man kan se att hon inte behöver ha massa filter på. Utan ja, en ny telefon för 500 spänn, men hon köpte ingen laddare. Så då måste hon ju lägga pengar på en ny laddare också. På en telefon som troligtvis inte säljer sådana laddare i butik längre. Ja, men det är som sagt. Alltså jag pallar inte alltså. Varför tvingar ni mig att göra såna här grejer? Varför skickar ni så mycket skit till mig? Emily Bumby går i alla fall ut och fortsätter tigga Swish som hon påstår att hon aldrig har gjort. Och hon påstår att jag hittar på massa lögner. Men det jag egentligen gör är att läser upp hennes egna stories. Jag visar upp hennes egna livestreams och så vidare. Här så lägger hon ut sitt telefonnummer och skriver: donera en slant. Tacksam till 1000. Och sen så har hon en bild på sina skulder och sen lagt en pil på totalt 9562 kronor. Nu har jag till den 26 att få ihop 9500 kronor. Annars är officiellt vräkt. Finns det någon som kan bidra med något? Emily, det här är att tigga pengar. Du kan kalla det för att donera pengar om du känner för också. Men att donera pengar gör man oftast till någon som kanske inte har bett om det på samma sätt. Om det finns en organisation då som hjälper fattiga människor eller som hjälper folk som har en sjukdom eller whatever, så kan jag gå in och donera pengar till den organisationen. Men att göra som du gör, att gå ut och be om pengar för att betala dina privata skulder, det är att tigga pengar. Så det är inte så att jag sitter här och hittar på att du tigger pengar, utan det du gör, det här är definitionen av att tigga pengar. Och jag läser bara upp vad du lägger ut på din story. Sen ska Emily Bumby då gå ut i en livestream och tala ut och berätta sanningen för oss allihopa. Och att hon har aldrig haft problem med pengar. Hon har väl aldrig haft problem med spel heller antar jag. Utan allt det här har bara varit ett socialt experiment.
Jag har aldrig haft problem med pengar. Allt är ett PR-trick. Sanningen kommer alltid fram förr eller senare. Jag måste vara ärlig liksom. Det är ett socialt experiment allting. Allting är planerat. Jag får inte berätta. Det är en viss person som har bett mig göra så här. Men jag får inte berätta vem. Jag har fått betalt för att göra det här. Väldigt stor summa. Men om jag gör att spelningsbruk, det är ju inte roligt att göra naglar. Jag har inte haft råd att köpa så mycket jag köper hela tiden. Ni måste tänka lite. Men säg inte det till någon. För då kommer folk tycka jag är dum i huvudet. Hon gör allt för pengar, Tim och Petrik. Precis, hon går ut i en livestream framför ett par hundra människor där hon vet att de troligtvis blir inspelade och säger, säg inte det här till någon. Jag ville bara bli känd, så jag fejkade alltihopa. Jag kan berätta sanningen. Jag fick allt. Jag fick min död, jag fick spelmissbruk, jag fick alla mina hyror. Jag fick bråk med Krille, jag fick bråk med den tjejen från Staffanstorp, Helsingborg, Josefin. Jag fick med Nenne, jag fick med alla, inte Nenne, med alla andra. Jag fick med allt alla. Bara för att jag ville bli känd. Jag fick allt. Jag lyckades ju också. Petrik är grymt. Alltså om ni vill bli kända är Petrik. Bästa sättet. Petrik, testa Petrik, då blir du kändis. Men Emily Bumbe säger alltså att hon har fejkat allting. Borde hon inte bli glad då med tanke på att jag har gjort dessa dokumentärer om henne? För att hon hade ju inte blivit så här känd som hon har blivit om det inte vore för mig och mina dokumentärer. Borde inte hon vara extremt tacksam då till mig? Hon har fått en stor summa pengar också för att göra det här tydligen. Jag menar, borde inte de då vara jätteglada för att de har lyckats med det som de ville lyckas med, att bli känd? Hon borde ju tacka mig. Men istället så vill hon då att jag ska gå ut och be om ursäkt. Nu är det dags, Anjo, att du vaknar upp här. I helvetet. Nu har jag varit tyst jävligt länge. Anjo, jag vill att du plockar ner alla dina dokumentärer om mig, och det är nu. Och så vill jag att du ber mig om ursäkt. Och det är nu. Emily Bumbe vill alltså att jag ska vakna upp i helvetet. Och jag ska ta ner mina videos från YouTube. Men var det inte så att hon gjorde ett PR-trick för att bli känd? Borde hon inte vara glad över att mina videos finns där då? Anjo, lilla hjärtat. Om du har någonting kvar här uppe så borde du kanske använda det du har kvar här uppe och tänka med. Förstår du den situationen du har satt mig i nu? Förstår du att jag kan inte ens gå ut och träffa barn på stan från och med nu? På grund av att din titel heter Emily Bumbe lurar barn på pengar. Alltså förstår du vad du gör med mitt liv? Du kan inte sitta och döpa en video till sådana titlar, det funkar inte. Alltså jag måste bara någonstans tänka och reflektera så här. Förstår du vad du håller på med? Alltså vad det gör för konsekvenser till en annan människas liv? Du är medveten om att förstår du här uppe någonstans att du förstör mitt liv? Alltså förstår du att du förstör mitt liv, Anjo? Du förstör mitt rykte, du förstör mitt liv. Folk tror på allting du säger. Du har makt att förändra. Varför gör du ingenting positivt av ditt liv? Det ställer mig frågan varje dag. Tar du till det vad jag säger? Går du in här? Går du in i huvudet? Nej, det går inte in i huvudet på mig. Speciellt inte med tanke på att du sitter och säger att det är du som har planerat allt det här från början. Att det här är ju bara ett PR-trick som du har dragit igång. Varför är du så upprörd för? Hur kan du mena att jag förstör ditt liv? När det här var en plan från början för att du är så smart. Men du vet, jag ska använda min hjärna. Okej, okay, så nu har vi kommit till den delen av videon där vi ska presentera Bumbe nummer 2 då. Så att det här fick jag skicka till mig för bara några dagar sedan, där Emily Bumbe sitter i en livestream med någon annan människa som jag inte vet vem det är överhuvudtaget. Jag har bara hört hennes röst. Och den här människan, ja, menar jag på att jag är dum i huvudet då. Och att Emily Bumbe har inte gjort något fel, utan det är jag som är dum i huvudet. Vi kan väl lyssna lite grann på vad de säger i den här livestreamen. Så jag fattar inte vad han håller på med på riktigt. Han förstör alltihopa. Så att kvitta vad jag säger, om jag skulle ljuga för fan massa, om jag skulle ljuga att jag har grönt hår, vad har han med det att göra liksom? Han har inte ett skit med det att göra. Han gör fel där liksom, och han förstör mitt liv. Och han ska tydligen göra en ny video till nu då. Han ska släppa en till video. Han ska göra en video till. Han har sagt det nu på Instagram och TikTok. Va? Han kallar det för en ny Bumbe-video, kallar han det för. Nej, gud, alltså förlåt, men jag blir så här, vad är det han ska visa nu? Alltså, för att, han ska säkert svara på förlåtet eller hatet, eller så är det Försäkringskassan. Han väntar upp att jag ska bli vräkt, men det händer ju inte. Nu har jag blivit, nu har jag bytt livsstil här nu, så det kommer inte hända allt det där som hoppades på. Grejen är att alltså, Anjo är ju bara, han är ju bara så trött på dig. Han bryr sig inte ett piss om dig. Han är liksom bara, ja, men jag kan tjäna lite extra pengar, jag gör det här. Alltså, han tycker ju om att prata med mig, men han låtsas som att han är trött på mig. Han är ju inte trött på mig. Han har gjort 10 videos. Efter det så hade han lite med sin fruga då. Och sen så efter det så hade han en dokumentär om psykisk ohälsa. Och sen så när den tog slut, han inte fick så många visningar, då skulle han köra en Bumbe-video till.
Ja, det är... Ja. Alltså, nej, för... blandar liksom, man kan inte bestämma sig. Det är svårt med content YouTube, det måste hålla sig relevant. Jag förstår ju det också, såklart. Ja, och sen har han ju Void också. Ja, han tjänar väldigt mycket pengar på Void. Mycket pengar. Alltså, jag tror han har tjänat mycket pengar. Jag tror inte det gick så bra som han hade tänkt. Nej, det tror inte det heller faktiskt. Jag tror att han... Alltså, han har ju kronofogden också. Ja, men det där är ju liksom, det där var ju bara orka. Alltså, det var ju liksom, det var väl någon räkning som hade glömts för någon ekonom. Alltså, ja, precis. Det är en sak att hamna hos kronofogden för att man, men det är en annan sak att hamna hos kronofogden för att man har 350 000 lån på sitt hus. Men sen kan man hamna hos kronofogden för att man inte betalade Klarna för 3 månader sedan. Så att hamna hos kronofogden kan ju ha en ganska olik innebörd. Vad det är man har liksom gjort. Och jag såg ju hans, ja men den här... med psykisk ohälsa, alla avsnitt. Och det är ju ett avsnitt där det är en stackars tjej med liksom borderline. Och hon, man ser ju att hon kommer... Han kan ju ingenting om psykisk ohälsa. Alltså det var så konstigt att titta på. Jag tänkte, är det... Psyken, ibland när jag tittar på hans video så går jag in i kommentarerna och känner så här... Är det ingen som har kommenterat om det här? Är det alla bara, ah du är bäst Anjo, du är bäst Anjo. Ah du är så bäst, vi är så glada att vi har det än. Du är bäst Anjo. Är han så jävla bra? Alltså, det han gör nu, det är att han sitter och gör Joakim Rundells thumbnails, som är typ assämst. Alltså, jag hatar de thumbnails, det är så jävla tecknat, cartoonaktigt liknande. Så han sitter och jobbar åt Joakim Rundell och gör hans thumbnails och tjänar liksom... För det var ju det med den här liksom, debatten som de skulle ta. Om jag får 25 000, liksom bara, okej. För att jag tjänar så mycket pengar, och det gör han ju. Nu är det där, nu kan, jobbar han åt Joakim Rundell och hans thumbnails. Han jobbar åt... Ja, de är många människor de där. Ja. Ekonomi. Jag har inte haft koll på hans Void. Men en gång då blev jag fan mig irriterad. Han liksom lägger upp en bild. Eller, och sen så liksom, typ så här 15 minuter in. Ser resten på Void? Man bara, kunde du inte ha sagt det innan? Alltså, nej. Han har hörde blivit... du att jag försvann? Jag vet inte. Jag har inte hört alls vad du har sagt. Jag försvann. Jag har varit borta i typ 5 minuter. Jaha, ja, jag pratade med mig. Jag har inte hört vad du har sagt. För att jag var inne på Instagram för ett meddelande. Men, hallå, Bumbi. Du får berätta vad du pratar om. Berätta. Nej, men sluta. Nu har jag haft en podcast med mig själv här liksom. Ja, berätta bara lite kort. Bara lite kort. Oh, boy. Oh my god. Dessa två människor tillsammans, vilken jävla kombination alltså. Jesus Christ. Men om de fortsätter att live med varandra så kommer det finnas content så det heter duga. Men den här personen blir alltså upprörd över att jag la upp en highlight från ett podcastavsnitt som vi släpper på Void i sin helhet. Hon kollar färdigt de här 15 minuterna på det här klippet. Fast hon hatar mig uppenbarligen. Hon hatar mina thumbnails, hon hatar allt med mig. Men hon såg klart klippet och blev upprörd över att hon inte kan se mer utav mig. Om du blir upprörd över att du inte kan se mer så borde väl det kanske ringa en klocka som tänker att ja, men 49 spänn så får jag se mer av det som jag vill se så mycket av. Annars hade du inte blivit upprörd. Du hade stängt av efter en minut om du inte vill se mig. Du hade inte ens klickat på videon från första början om du inte ville se mig. Bara autism själv, det är det som är så komiskt med hur de håller på. Mm. Och sen det här med att Anjo kan inte sitta och göra dokumentärer om psykisk ohälsa när han håller på så här. Det är för mycket. Det är liksom så bara, jaha, hon swishade henne 400, hon skulle få 800, hon fick bara 600, men sen blev det 200 mindre och sen man bara, vi kör ett helt avsnitt av det liksom. Så, för att och till exempel det att om jag skulle bryta benet eller att jag säger att jag har cancer, vad fan har Annie med det att göra? Han har ju inte ett skit med vad jag säger till mina privata meddelande. Det ska ju inte hela Sverige, om jag säger att jag har cancer eller brutit benet eller om jag har opererat min höft, det ska väl inte hela Sverige att göra med det. Jag får lägga Annie ut privata DM som någon har skickat till honom, så jävla vidigt att göra så. Meddelandet som är... Precis, jag ska inte prata om psykisk ohälsa för att jag exposar Emily Bumbi som driver om psykisk ohälsa. Hon pratar om att människor med diagnoser inte bör leva. Hon ljuger om att hon har cancer och så vidare. Hon ljuger om saker som faktiskt händer människor på riktigt. Och jag exposar en sån människa, en sån vidrig människa som kan göra så vidriga saker mot människor som mår dåligt på riktigt.
då är jag fel person att prata om psykisk ohälsa. Det är inte så att jag gör en dokumentär om psykisk ohälsa för att jag tycker det är kul. Tro mig, att göra de här dokumentärerna är extremt påfrestande för mitt eget psyke. Med tanke på att jag själv har levt med psykisk ohälsa och än idag lever med psykisk ohälsa i perioder. Så det är därför jag gör de här dokumentärerna, för att hjälpa andra människor som har varit med om samma sak som jag har varit med om. Och när jag exposar en människa som uppenbarligen pissar snett på människor som har psykisk ohälsa, när jag exposar den människan, är jag då inte rätt person att prata om psykisk ohälsa? Så här, därför ska du göra så här. Och då är det helt rätt att dig att göra så här. Så bara för att jag varit arg på Annie och sagt att han ska dö, så tycker ni att det är rätt att ni hotar mig? Det stämmer ju inte. Varför jag hatar Annie och vill att han skulle dö, det var ju bara för att han varit elak. Han hängt ut med mig 10 avsnitt. Ja. Alltså förstår ni, han har förstört mitt liv genom lögner. Fast grejen är så här. Hur kan jag ha förstört ditt liv när du sitter och säger att allt det här var planerat, allt det här var ett PR-trick och bla bla bla? Du sitter och tigger pengar från människor, riktiga pengar från riktiga människor som lånar ut pengar till dig som de sen inte får tillbaks. Och även om det nu skulle vara ett PR-trick eller inte, så kan det inte bli. Så jag ska dö då? Du önskar livet ur mig för att jag exposar dig för någonting som du själv har gjort offentligt? Nej, men det som han, jag är ju hans största liksom favorit. Han är ju så jävla, tycker jag ju, han hittar på att han är trött, men han är verkligen inte trött på mig, utan han älskar ju tjäna pengar på det här. Han tycker det är så kul. Ja, fast han, med dina videos har det blivit som att på något sätt så ser man att det är som att han gör ett 8-5 dagar, alltså att han vill inte, men att han liksom måste. Han, jag vet inte. Som när du gjorde någon jättelång så story när han skulle kommentera, åh, nu har han bytt mössa och nu har han en annan tröja på sig. Man bara, okej, skitsamma. Och efter allt det här så blir jag även taggad en hel del saker på TikTok. Folk som taggar mig olika videos och så vidare, taggar mig i kommentarer och sånt. Och ja, då har jag alltså blivit taggad i en video där den här tjejen då, som Emily Bumby pratar med, gör en egen liten video på TikTok och förklarar varför hon supportar Emily Bumby. Och varför hon ogillar mig. Jag tänkte vi skulle lyssna igenom det här, för det är väldigt intressant. Hej hej för dig som lyssnar. Jag vill typ börja med att säga att jag är otroligt snäll. Alltså otroligt snäll. Jag har bipolär sjukdom, vilket betyder att jag vet hur mani känns. Och samtidigt vet jag också hur det känns när man är i det stadiet. Och har tappat omdömet. Att allting blir jättejobbigt, du vet. Man sover inte, man kan inte tänka resonligt, man kan... Jag förstår att hatet och allt det här, det kommer inte från tomma intet. Jag har också varit utanför och sett på. Jag har sett alla Anjos dokumentärer om Bumby. Kanske 3 gånger varje avsnitt. Stopp, vänta lite. Så en människa som hatar mig... uppenbarligen. Och tycker att jag är sämst. Och så vidare. Har jag alltså sett alla mina Bumby-videos 3 gånger. Och som Emily Bumby säger, så har jag gjort 10 videos på henne. Enligt henne. Jag tror jag har gjort mer. Men i alla fall. Säg 10 videos. Du har alltså tittat på mina videos. Som brukar ligga runt 30-40 minuter. Beroende på. 30 gånger. Det är det här jag menar. Med människor som... tittar så jävla mycket på en människa man inte tycker om. Jag förstår inte det. Speciellt inte när man gör det helt frivilligt, helt gratis. Jag tittar på det Emily Bumby gör som jag får skicka till mig. För att jag har det som ett jobb. Precis som jag sa, som hon sa också. Det är 9-to-5 för mig. Att sitta och reagera på Emily Bumby och prata om henne överhuvudtaget. Och lyfta upp problematiken med Emily Bumby. Det är ett jobb för mig. Det jag får betalt för. Men den här människan har tittat på mig... Jag menar långa videos. 10 videos 3 gånger om. Alltså 30 videos. Troligtvis mer. Hon verkar ha väldigt mycket koll på mig. Helt jävla fucking frivilligt. Varför tittar du om videoserna om de är så jävla sämst? Jag fattar inte det. Och de är fan sämst. Alltså min första YouTube-video ska vara hur jag gör en parodi. På Anjos dokumentär om Bumby. Fast med en reflektion från alla inblandat en hel del komedi. Mörk komedi. För det här är fan mörkt alltså. Oh shit, det där var jättetaskigt sagt, förlåt. Alltså jag vill kunna... Det är det som är grejen med mig och Bumby.
Vi blir båda maniska. Vi tappar omdömet och ni sitter och petar oss med en jävla pinne. Så... Petar oss med en jävla pinne? Jag har väl inte petat på dig någonting överhuvudtaget med någonting. Någonsin, jag vet inte ens vem du är. Så hur kan du bli så upprörd på mig? Hur kan du påstå att vi petar en pinne på dig? Jag vet inte ens vem du är, människa. Du blir upprörd av dig själv. Stäng av YouTube. Så blir du inte så jävla upprörd. Och så gör du inte sådana här misstag som du gör nu. För nu har du fått min uppmärksamhet. Varsågod. Obviously så är det här kanske också ett jävla PR-trick från en människa som också vill ha lite fame. Precis som Emily Bumbi. Varsågod återigen. Då får du den famen av mig nu. Det lossnar för oss. Och jag är så glad att jag har kommit fram nu. För jag har så mycket att säga. Och där slutar hennes klipp. Och hon säger att hon är så glad att hon har kommit fram nu. För hon har så mycket att säga. För mig låter det här som att det bara är en människa som vill ha Emily Bumbis uppmärksamhet. Inte hennes uppmärksamhet, utan den uppmärksamhet som Emily Bumbi har fått av oss. Av mig och av andra människor. Och hon tänker väl kanske att hon med den uppmärksamheten ska kunna bygga någonting. För hon pratar om att starta en YouTube-kanal och bla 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 bla. Tro mig, till alla de som vill lyckas och slå igenom på YouTube eller bli känd eller tjäna pengar på kändiskap. Tro mig, det här är fel väg att gå. Det kommer bli väldigt kortvarigt. Och om du lyckas tjäna några små slantar på den kortvariga kändiskap du får, så kommer det inte vara, det kommer inte vara värt det i slutändan. Tro mig, det kommer inte vara värt det. För det kommer inte vara en långvarig karriär som du får, om man säger så. Det finns mer i den här jävla mappen, men jag känner att det får räcka så, för jag orkar fan inte prata mer om det här i dagens video. Så vi får väl se om det uppdateras. Det kan komma säkert 20 Bumbi-videos till. Det kommer komma en Pontus Rasmusson-video också, så missa inte det. Prenumerera på kanalen så ni inte missar det. Det kommer komma mer om Olof, mer om lokal. Det kommer bli debatt. Det kommer bli kaos helt enkelt. Och det vill ni absolut inte missa. Så glöm inte likea den här videon. Glöm inte prenumerera, så ses vi och hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace.